Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Alltså mitt hår blir så fett ojämnt. När jag satte upp håret så var de här uppe. Men mitt hår är ju så tjockt och tungt så det bara... Jag har bytt om till lite kläder som jag inte bryr mig så mycket om. För att jag ska hålla på ute på balkongen. Och ska hålla på med jord och sånt här. Idag är det dags att plantera ut allting. Eller inte exakt allting. Men nästan allt. Och jag ska fylla upp hela odlingslådan med läkekulor och jord och allt möjligt. Plantera ut zucchinin som verkligen behövs. Jag satte på det sista hjulet igår. Så odlingslådan är 100% färdig. Det första jag ska göra här. Det är att jag ska ha den här tråden. Och så ska jag sätta den från taket ner dit. Så att allt kan klättra på den. Och det var världens undergång. Men alltså mitt hår är för tjockt så gummibanden går sönder. Fuck, jag tar på min mobil. Jag kan inte ta den. Vänta, jag måste öppna dörren. Vi ska snabbt till Net-on-Net för att vi ska köpa ett spel. För att vi skulle egentligen börja gymma tillsammans. Nej, och sen tyckte jag att det var alldeles för dyrt för, så det hade blivit så fucking dyrt för mig. För att jag vill heller inte binda upp mig på typ ett år. För att jag vet inte ens om jag har tid i höst. Nej. Ja, så det har blivit typ så här 600 spänn i månaden. Tycker jag absolut inte är värt för ett sketet gym liksom. Så vi ska köpa ett sånt här spel till Switchen istället som vi har. Alltså vi har ändå tittat på det väldigt länge. Ja, sen det släpptes. Ja, sen det släpptes. Så nu tänkte vi att vi ska köpa det. För det är så här, men man tränar samtidigt som man spelar. Liksom. Fitnessspel. Så man rör sig crossfit-aktigt. Ja. Med massa olika övningar. Så det är bra med, för Tova har ju whiplash-skador. Hon har grov ADHD och då får man ändå en sån här instant feedback loop med siffror på skärmen och sånt som visar att det händer någonting. Ja, alltså om jag ska klara av att göra någonting så måste jag ju så här. Alltså det måste ge någonting. Och det måste ge resultat. Under tiden och hela tiden, för annars tycker jag inte det är kul och vill inte fortsätta. Alltså är gymma helt värdelöst för mig. För det är verkligen det tråkigaste jag kan tänka mig. Detta spelet är det. Men Sebastian. Så här är våra inköp. Den här köpte Sebbe till mig. Och sen så köpte jag dessa. För mina hörlurar är ju hemska, jag ska visa er. Här är ju hörlurarna som jag har. Alltså typ hela denna har ju ramlat av. Ja, alltså ni ser. De här fick jag ju ärva av Sebbe. Så det är hans gamla. Och de så här, alltså det här svarta fastnar ju alltid på min hud och sånt. Ja, ni ser, de är helt sönder. Jag har behövt köpa nya jättelänge. Så jag köpte dem där. De var på något erbjudande. Så de kostade bara 499 kronor.
Så det var ändå ett bra pris. Ja, och de ska vara bra med, har jag hört. Ja. Okej, nu är hela den här grejen klar. Nu ska jag bara fästa den på den här. Jag har köpt för lite jord, så det jag får göra är bara att jag planterar zucchinisarna och några av bönorna. Och sen på måndag, imorgon, så får jag köra och jag åker och köpa mer jord. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best. Det kanske blir så att jag åker och köper jord idag. Vi får se, de stänger klockan 5. Så jag vet inte riktigt om jag hinner. Vi får se. Men jag ska sätta lite rädisor här framför den här. That everything is gonna be, it's gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what is best for you. Mina föräldrar är här nu, så jag ska sticka ner och hjälpa dem bära upp. För att de har ganska mycket saker. Så va? Så Sigge! Jo! Var är du? Hej Sigge, var fan är du någonstans? Ta fram kisselagran till han. Kanske ja. Jättekissiga. Då satt den här. Den är här. Här kan man kissa. Ja, det är en under seg, men där är kursen en katt kanske. Ja, det är han. Mina föräldrar har åkt nu. Katterna är här, lämnade kvar. Se
Sigge springer runt och mjauar massa. Men han är ändå, alltså han är van vid att komma hem till någon annan. Så det går ganska bra med honom. Ulle är långt under sängen, intryckt i en liten hörna. Selma gömmer sig på balkongen, Siri gömmer sig på balkongen. Siri fräste också på Sigge när han kom lite väl nära. Alltså ni får gå in här. Smäll till här. Vi håller på att koppla in switchen här. För vi har haft den i sovrummet. Så att vi kan koppla in den här, det nya spelet. Unboxing! Här är spelet. Nu gick Sigge in där. Där brukar alltid Siri gå in också. Men ja. Men vad fan var meningen med det? Du är lite för stor. Jävla tjockis. Va? Sen här är den här ringen. Och sen är det den här. Det. Som man ska ha på låret. Så här. Ska man ha den på benet. Jag ska öppna hörluran också. Det är ett helt äventyr att komma in i grejen. Börja med att tappa dem. Hallå. De var väldigt så här noise cancelling. De var mycket mer bekväma än de andra. För att de är liksom inte så här lika stora och tunga typ. Så de ska jag testa om 2 dagar när jag ska redigera. Sigge har gjort sig hemma här, men så fort Selma kommer så att han ser henne så blir han så här skitsur. Ligger och surar massa. Selma har varit och ätit. Du behöver inte vara så sur, Sigge. Nej. Det blir lite stopp här ute. För som ni kan se här. Det behövs ju lite mer. Fan, är det en geting? Så. Kan få ut den. Nej, men det behövs ju mer jord. Väldigt konstig plantering av dessa, men jag ville liksom sätta ner dem för att de mår inte så bra. Men här är en liten backe. Och zucchinin håller ju på att alltså börja blomma igen. Får hoppas att, att de tar sig. Sebbe har fått på sig monteringen. Oj! Det var inte ordentligt då, va? Så ser man ut när man har spelat det i vissa antal veckor. Så ser man ut så här. Man har spelat det här varje dag i 2 år. Ja, lite anabola också. Mm, pyttelida. Samma sak fast neråt. Du vet ju hur man gjorde. Du vet hur man gjorde neråt. Ja. Nej, men... Läser du inte? Nej, jag läste inte alls. Nej, du bara så titta va? Ja. Ja! Så. Ja, du håller ju rätt ner så kommer du inte in. Du kan dra upp den, så... Men du... Jaha, tror jag fel? Ja, men jag läste... I can't do it, I did it! Jaha! Det är så söt. Hoppas du filmar det här, för det var roligt faktiskt. Alltså det här spelet, det var faktiskt jätteroligt. Alltså det är så här hela tiden någonting att fokusera på. Och under den här tiden som jag spelar nu, jag spelar typ 20 minuter. För att jag hinner inte med idag. Men alltså liksom så här, jag joggade i 20 minuter. Och kände typ inte ens av att jag joggade. Om jag så här skulle gå ut utomhus och få för mig att jogga. Så hade jag typ så här efter 3 minuter lagt av för att... Alltså det är så här. Om man ska jogga och typ springa. Jag har sprungit mycket. För att springa liksom en mil utan problem. Men det handlar om är ju liksom. Inte så mycket att man typ har uthålligheten. För egentligen typ alla har det. Det är viljan. Att vilja fortsätta. Att så här, se över att. Det är jobbigt. Det är svettigt. Alltså att man ser över det och ändå fortsätter. Och alltså jag kan säga det nu för tiden. Jag har inte viljan till att göra det. Och därför springer jag inte mer liksom. Men alltså här i spelet. Jätteenkelt att bara fortsätta utan att man tänker på att man gör det. Och sen samtidigt som man då joggar gör man ju massa andra saker. Övningar med armarna och sånt här. Och sen så stannar man och gör andra övningar. Typ squattar och
lite sånt här. Och liksom, alltså jag är en sån här person. Jag tycker det är så jävla tråkigt att träna för att jag ser, alltså jag får ingenting ut av det liksom. Jag vill ha att det liksom så här, att jag ser att det händer någonting, att det blir någonting av det. Och man bara så här tränar vanligt, alltså man får ju ingenting av det. Och då är det liksom så här, då har jag inte motivationen till att fortsätta. Men med det här spelet, alltså det är hur lätt som helst att fastna i det. Jag hade lätt kunnat köra några banor till. Så än så länge är jag väldigt nöjd med spelet. Och jag tänker att jag ska spela det här varje dag i typ 30 minuter. Kolla vad jag hittade. Ulla har lagt sig i Selmas säng. Så himla söt. Alltså alla locken till matlådorna var borta. Jag fattar inte var fan de har tagit vägen, för förra veckan när jag gjorde matlådor så fattades det bara 2 lock till 7 lådor. Nu kunde jag inte ens hitta lock till 4 lådor. Så vet du fan vad Sebbe har gjort av dem. För det är liksom hans matlådor och jag har inte rört det. Och man har ätit locket också. Selma och Siri har börjat bli lite mer tuffa nu. Typ så här. De går förbi Sigge och tittar argt på honom när han morrar och sånt. Och särskilt Siri har blivit liksom så, hon bara sätter sig och stirrar på honom och liksom bara, varför låter du så mycket? Ja! Yeah! Ja! Yeah! Nej, så det enda negativa är att det är fan klöppet. Jag vad sur du är! Ja, vad sur du är! Ja, vad sur! Ja, du är så sur! Man behöver inte vara så sur. Oj! Ja! Så ändrar du dig direkt när du ser god. Nej, men lugna dig! Kan man inte äta en hur stor bit som helst? Då får vi vänta tills jag har... Ja, men... Njam, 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 njam! Au! Bet mig i fingret, jävla hårgalen! Nom, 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 nom. Jag kammade inte det över Olle för att alltså det blir för mycket för han. Han ligger i Selmas säng och försöker vänja sig. Så jag gick bara in och gav honom godis liksom. Nu har Olle kommit fram. Han pussas med Selma i alla fall. Men han är lite rädd. Jag tror han hörde när jag hällde upp mat. Kommer Siri sen. Hej Siri. Hej. Ja, men det är inte så konstigt. Nu blir jag rädd. Nu ska jag ta mig till granngården och köpa jord igen. Egentligen så tänkte jag inte att jag skulle vlogga idag, för att jag håller på att spela in en annan video idag. Men alltså jag ville så gärna bara bli färdig med denna videon och färdig med odlingslådan och inte göra ännu en video om det, för det känns som det har blivit så himla utdraget nu, vilket inte var tanken från början ens. Jag har tagit en liten återhämtning här på soffan. Alltså, jag är så trött idag. Denna natten har inte varit jättekul. Alltså Sigge har typ gått runt och skrikit och morrat på alla. Så var det någon som spydde mitt i natten. Så jag fick gå upp och torka upp det. Och ja, alltså det har bara inte blivit mycket sömn för mig. Och jag tyckte synd om Sebbe som liksom skulle gå upp tidigt i morse och gå till jobbet. För han fick heller inte så mycket sömn, för att det gick liksom inte att somna, för att Sigge har, först låg han här i soffan och bara morrade på allt och alla, och det har varit så synd om Ulle, för att han på kvällen så vill han ju gå ut, han vill gå på lådan, gå och äta och sånt här, så fräser Sigge på honom en massa, så han vågar ju liksom inte
gå någonstans. Så det har varit full cirkus. Jag hotade Sigge med att klippa av hans stämband. Och jag liksom så här, för att han satt och skrek på balkongen så här, så tog jag honom i famnen, la honom i sängen och tänkte om han är hos mig och vi kan mysa så kanske han lugnar ner sig. Men han ville inte ligga där, han ville gå runt och störa sig på alla andra i hushållet. Det är någon som leker på balkongen men jag vet faktiskt inte vem det är. Okej, det är Selma som leker. Nej, inte men. Jag orkar inte med henne. Hon har redan blivit bränd av humlor flera gånger. Inte leka med flugorna, Selma. Luktar du på Sigge, Selma? Men Sigge, varför kan du inte bara hälsa på henne? Varför måste du skrika? Hon vill ju säga hej. Eller hur? Ja, nej. Jag ska sätta vaxbönor. Här har vi vaxbönor. Man ska skölja av dem innan man sätter ner dem också. Jag ska fylla upp alla de här fyra med jord också. Så att det är gjort bara. Jag tror inte jag kommer plantera någonting. Eller jo, jag ska plantera en zucchiniplanta här i. Men annars kommer jag inte direkt. Nu kommer nog Olle. Hej Olle, ska du komma? Nej men jag ska plantera en zucchiniplanta i en sån här. Bara för att se hur det blir. Och sen de andra ska jag ha till tomater. Men mina små tomatplantor har inte blivit så stora än, så jag får vänta lite med det. Jag ska även plantera om dem till större såna här små krukor. Så nu är alla de här fyllda så att jag bara kan plantera ner tomaterna sen. Jag har planterat om tomaterna till lite större krukor. De behöver bara växa till sig lite till. Och sen då den här andra som jag också planterar i. Men jag ska bara röja undan här, dammsuga och sen sätta tillbaks möblerna så här ser lite trevligare ut. Nu ser det lite trevligare ut här ute. Och det kommer ju bli ännu finare sen när allting verkligen har kommit upp. Och alla grönsakerna är där. Här är fullt med tomater och sånt. Det kommer vara jättemysigt. Nu har jag planterat nästan allt. Det är ju tomaterna som ska i de stora krukorna sen. Och sen så har jag lite plats kvar i odlingslådan till andra grejer. Om jag blir sugen på att sätta någonting annat som jag känner att jag saknar. Men jag är så nöjd. Och jag tror att jag kommer få riktigt mycket grönsaker det här året. Och det var det jag ville. Försöka få så mycket som möjligt på en liten yta. Men ja, det får faktiskt vara allt. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa. Hej då.